Helvete! Ja. Det växer i eller? Ja. Åh fan. Jag är så riktigt att det kommer upp alltså. Ja. Det startar den här gången. Jag får inte växel. Ja, lägg kopplingen då. Jag hade en sten tror jag.
Typ nu, Fille. Woo! Det är en insats. Sluta. Ja. Lilla Fille! Är du med här nu bara? Jävla gott då. Det var det här. Kedjan och... Det, går inte. Det funkar inte med den jävla skiten, eller? Nej. Men fy fan. Nej, så det var ju bara att fetglömma. Det är bara att spänna fast skiten och åka hem. I så fall får man ju ta en vinkelsläpp på den där jävla skiten. Jävla gay. Ja, det var ju slut. Oj, jävlar. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Jag fick fan, han sitter fan hårt nu, Fille, nog. Kotte. Nu ska jag... Fan, jag måste ju hämta Jonas. Det är fan gott med lite röda fälgar. Jag ska flytta över den kedjespännan till den istället. Har du sånt? Som jag har, eller vi har. Kommer i lånkan. Ny koppling och allt. Går han fint, eller? Det går så mycket dröm. Ja, de gör ju det. Jaha, då blir vi bara 3, va? Ja, det var inget. Okej! Hej då! Grabbar! Nu är vi live, nu kör vi.
vad jobbigt det är. Kopplingen. Vad fan är han då? Ja. Hör du någonting? Ditåt. Hur fan är det jobbigt eller? Skojar den? Men. Fy Så fan. in med mina briller med. Ja, så man stannat det på flåsar. Han hittar en egen väg. Men det är inte så här superkul bara när det går typ så här hela tiden. Det är bättre där borta liksom. Ja, precis. Det låter som att han har tappat ljuddämparen nästan. Att han har det. Håller bort sidan. Jävligt nära. Jag kan klara det alltså. Vilken jävla backe eller? Det var riktigt nära alltså, men det ska kunna gå. Jag får lägga in försök av det då. Åh! Det är jävla inrikt nu. Han har inga dimmer med sin 250 va? Jo fan. Fan ska jag prata? Ja, jolo. Vad fan, jag hade ju kommit upp i helvete men inte den jävla stubben har varit där. Fy fan. Tvärdoge. Wow. Ja, nu får de ett försök. Utan rattarna. Åh! Fy fan. Vad jävlar vad gott. Ja, det gick ju! Vilket jävla skutt där i slutet. Ja, långkist turn. Så ser hur det här går. Om man håller högersidan. Har en trean i. Oh! Så jävligt mycket vägen här. Oh! Men där, ja. Jaha. Det är mycket att ta den jävla backen. Så ser hur det här går. Oj, vad fan var det? Man small lite där. Jävla himmiga grejer med. Okej, jag hänger med nu. Åh! Fan med! Det är en riktig... Ja! Ja, det är en annan kul väg. Helvetes jävla förgåsarfitta. Martin! Imma dina igen! Jävlar! Jag har fått en koppling, det är så jävla trögt. Jävlar, jävlar!
bluddrade så när du skulle gasa. Alltså, Det var då halvkåk. finns det de har då? Ta ingen kåk alls. Då gick man mycket bättre på fullgas. Ja, där ja. Jävla gris! Du har växel i. Va? Jaha. Han mjukt i backen nu. Jag fick hejda med det för han stod där. Ja, det är jävligt mjukt där. Det måste bli 1-2 decimeter. Ja. Vinkar med eller? Vinka.